Intresset för segelflygning är stort i Ludvika-trakten. Hangaren på flygfältet vid Nyckelmyran håller när dessa scener togs på att bli färdigt. Segelflygning är inte bara en trevlig sport, utan har också fått praktisk betydelse som förövning till motorflyg i civil och militär tjänst. Här är det ett glidflygplan som görs klart. En bil boxerade så att det stiger upp i luften som en drake. Sen gäller för föraren att landa det igen.